Ja, hej på dig. Du har nu kommit till ett väntrum. Ja, riktigt så är det inte, men här håller vi nu på att förbereda Kristdemokraternas viktiga höstkampanj. Och den är till för dig för att du ska få en bättre vård och en bättre omsorg där du bor. Vi tror det är nämligen så att många av oss känner att det behöver ske stora förändringar i svensk sjukvård och också i svensk äldreomsorg. Och då handlar det om att minska vårdköerna. Det handlar också om att skapa en ökad valfrihet i vår äldreomsorg. Och det är det vi vill fokusera på och berätta för dig och alla andra under de närmaste 2 veckorna. Den här tidningen, för ett schysstare Sverige, kommer vi dela ut. Och du kommer att se en mängd glada kristdemokrater ute i landet, på gator och torg, i möten med pensionärsorganisationer. Vi kavlar nu upp ärmarna för att möta dig, för att lyssna in dina synpunkter till också förändringar och förbättringar. För att du ska känna att det gör skillnad att vi har en alliansregering och att vi som kristdemokrater finns med i den och är garanten för dig och för alla andra om att vi ska få en bättre vård, en snabbare vård, bort med alla vårdköer men också en ökad valfrihet i äldreomsorgen. Så håll utkik, titta dig runt omkring så hittar du säkert en kristdemokrat som vill berätta om vad vi står för och vad vi arbetar för. Välkommen att följa kampanjen i tidningar och i radio och tv, men också genom att läsa denna fantastiska tidning som du kanske får i din brevlåda redan nästa vecka.